att göra rätt saker och att få invånarnas synpunkter på vad man ska göra är superviktigt. Här har vi Marie Larsson, chef kvalitet och förnyelse Skellefteå. Välkommen. Tack så mycket. Hur jobbar ni med de här frågorna? Ja, vi har ju gått egentligen från att fokusera väldigt mycket på att göra saker rätt. Och nu börjar vi se att vi måste omvandla hela uppdraget. Hela Skellefteå kommuns uppdrag måste vi sätta under lupp och fundera över. Är det det här som medborgarna kommer att behöva, det vi har idag? Är det det som de vill ha imorgon? Mm. Så det jobbar vi mycket med nu. Mm. Och hur gör man när man ställer de här frågorna? Ja, vi har tränat mycket på invånardialog och multidialoger i många år, och nu tar vi det här steget vidare att faktiskt få dialogen till att bli till medskapande med nya tekniker, nya arbetssätt. Vi jobbar med tjänstedesign, vi jobbar med idégenerering och sprinttekniker och annat för att faktiskt klara av och flytta fram positioner och införa också det som efterfrågas. Mm. Och vad är det invånarna i Skellefteå vill ha? Ja, men man vill... Framförallt så vill man vara med. Man vill vara med och skapa. Och det förändras ju hela tiden vad man vill ha för någonting. Och vi måste ju också klara av att ta bort det gamla till förmån för det nya. Och det är kanske den största utmaningen egentligen då. För att det är ju ingen julklappslista så att säga vi ska ta fram. Utan det är ju att forma det framtida uppdraget. Men man vill vara trygg. Man vill vara självständig. Och man vill vara med i utvecklingen. Och vad innebär det? Säg att man är lite äldre. Vad innebär det att vara trygg? Ja, men till exempel det här att man kan bo hemma i sin bostad. Man kan känna att om det händer något så kommer det hjälp på något sätt. Kanske inte att jag vill ha personal som kommer in hela tiden för att titta om jag mår bra. När jag mår bra. Utan mer att det kommer någon när det händer någonting. Mm. Och det har vi inte klarat av tidigare. Men med sensorer, med trygghetskameror... Med nya tekniker så kommer vi att komma mycket, mycket längre på det området. Mm. Hur kan automation och robotteknik och AI hjälpa Skellefteå? Ja, men vi kan ta till exempel en ansökningsprocess. Om jag söker försörjningsstöd eller om jag söker bygglov. Istället för att hålla på och kontrollera och begära in så mycket handlingar så kan vi ha robotar som sköter stora delar av den där processen, inte allt. Och att våra handläggare blir mer experter och kan stödja och konsulta på ett annat sätt än vad man kanske klarar av att göra idag. För idag får man får kontrollera handlingar så mycket. Mm. Det är mycket det som tiden går åt till, och det är inte speciellt värdeskapande egentligen, för det är ganska regelstyrda verksamheter i grunden. Mm. Och då kan man sätta in robotar på det. Mm. Och när tror du att ni har sådana lösningar på plats? Jag tror att vi kommer att ha en robot redan 2018. Som kommer att göra vad då? Det vet vi inte än, utan vi håller på att titta på det, vilka typer av processer den kan hjälpa till med. Men det som är ofta upprepande, vi tittar just nu på robotlösningar. Mm. Smart. Bra, tack så jättemycket. Tack.